fick bli en fjärde plats. Vi hade inte fart till mer och det är svårt att köra om grabbarna framför när de inte gör några misstag heller. Det var ett jobbigt race. Varmt in i bilen och jag slet ganska hårt. Låt du fightas där med Emma som hade missat huvuden ett tag. Men det var intressant. Fortfarande inte exakt vad som hände, om det antingen var grus på banan eller liksom lite sand så, men, eller om det var jag som gjorde ett misstag, men vilket gjorde att jag gled i alla fall utanför banan och på gräset med ett hjul och sen var det bara åka med färden och så gled jag ner och in i däckbarriären. Fantastiskt kul att få en pallplats. Tvåa och få dela prispallen med prins Carl Philip är ju någonting väldigt unikt som aldrig har hänt i min racingkarriär hittills. Så att det känns riktigt kul och stort grattis givetvis till prins Carl Philip som gjorde ett fantastiskt race idag. Det här måste vara ett av de bästa racen på länge. Ja, det var det. Inte bara resultatmässigt utan det var ett bra race. Jag tror publiken älskade det här. Det kändes verkligen som motorsport fick att tog ett steg framåt.